Lektion 1. Cykel till salu. Titta på det här intressanta meddelandet på tavlan. Det står att det finns en cykel till salu. Det är en 10-växlad herrcykel här. Annonsen säger att den är i utmärkt skick. Priset är bara $100 idag. Det är ett mycket bra pris för en cykel. Jag behöver ett nytt sätt att ta mig till jobbet. Du borde ringa cykelns ägare. Jag ska skriva ner telefonnumret nu. Du kan be att få se den i eftermiddag. Jag hoppas att den fortfarande finns att köpa. Att cykla är mycket bra för hälsan. Det är också bättre för miljön, Anna. Du kan spara mycket pengar på bränsle. Jag ska gå till banken för att hämta kontanter. Jag följer med dig och kollar cykeln. Din åsikt om kvaliteten kommer att vara till hjälp. Jag vet mycket om cykelväxlar och bromsar. Jag ringer säljaren just nu. Lektion 2. Sportproblem. Jag är orolig för den professionella friidrottens framtid idag. Varför tror du att situationen är så dålig? Prestation har blivit ett av idrottens största problem. Många idrottare är under stor press att vinna. De gör ibland val som inte är särskilt ärliga. Fair play är den viktigaste delen av alla spel. Vi måste se till att varje tävling är mycket rättvis och ren. Internationella organisationer arbetar hårt för att lösa detta problem. Ny teknik hjälper till att upptäcka alla som bryter mot reglerna. Men sportens anda måste också skyddas. Jag håller med om att idrottare ska vara goda förebilder för barn. Att vinna är inte allt om man inte följer reglerna. Vi bör främja värderingarna ärlighet och hårt arbete. Allmänheten vill se en sann och rättvis konkurrens. Jag kommer att skriva en artikel om detta ämne för nyheterna. Det är ett mycket bra sätt att öka medvetenheten om problemet. Vi behöver ha en seriös diskussion om reglerna. Jag hoppas att sportens framtid förblir mycket ljus och ren. Jag kommer alltid att göra min del för att stödja fair play. Lektion 3. Avskedskort. Vi borde verkligen göra det här kortet väldigt speciellt. Vi kan också lägga till några inspirerande kända citat. Jag vill skicka in lyckönskningar från alla. Vi kan be gruppmedlemmarna att skriva under. Varje person kan skriva ett mycket kort meddelande. Det kommer att bli ett mycket fint minne för honom. Borde vi lägga till ett foto på laget? Ja, bilden från sommarfesten är perfekt. Jag kommer att trycka kortet på högkvalitativt papper. Jag ska köpa en liten present till det. Han kommer att bli mycket förvånad över vår vänlighet. Han har varit en mycket bra kollega för oss. Vi kommer att sakna hans hjälp på kontoret. Men vi är glada över hans nya resa. Jag kommer att organisera insamlingen till gåvan. Jag ska färdigställa kortets design. Låt oss ses 5:00 för att avsluta allt. Jag tar med de färgglada pennorna för signaturerna.
Vi ses i konferensrummet. Lektion 4. Mysigt utrymme. Jag försöker bestämma mig för hur jag ska renovera min nya lägenhet. Hur inreder du gärna ditt vardagsrum, John? Jag föredrar en mysig och minimalistisk stil för mina rum. Jag gillar många färger och många mjuka kuddar överallt. Jag vill att mitt hem ska kännas väldigt organiserat och väldigt rent. Ett minimalistiskt hem kan ibland kännas lite kallt. Jag kommer att lägga till ett varmt träbord i mitten av rummet. Det kommer att göra att utrymmet känns mycket mer välkomnande och mjukt. Jag vill också ha ett stort fönster för att släppa in det starka solskenet. Växter är ett annat bra sätt att få ett rum att kännas levande. Jag ska köpa 2 små gröna växter till min vita hylla. Du bör också välja en mjuk matta till trägolvet. Jag föredrar en enkel grå matta utan komplicerade mönster. Jag hjälper dig att välja de bästa möblerna i helgen. Du har ett väldigt bra öga för design och stil, Anna. Jag tycker om att få ett hem att se vackert och väldigt bekvämt ut. Jag ska köpa den enkla stolen som jag såg tidigare idag. Den kommer att matcha ditt minimalistiska tema på ett perfekt sätt. Jag är redo att börja med mitt heminredningsprojekt nu. Lektion 5. Reseutmaningar. Vi kom äntligen fram till stationen efter en lång dag. Vi var tvungna att visa våra pass innan vi fick komma in på vissa platser. Det är en intressant del av att resa till ett nytt land. Stötte du på några utmaningar under gränskontrollen idag? Jag var tvungen att förklara varför jag hade med mig så många kameror. De trodde nog att du var en professionell fotograf för en tidning. Jag berättade för dem att jag helt enkelt älskar att ta många bilder. Min väska genomsöktes eftersom jag hade lite lokal frukt inuti. Det är inte tillåtet att ta med färsk frukt över gränsen. Jag har lärt mig min läxa och jag ska vara mer försiktig härnäst. Vakterna var mycket artiga och mycket professionella mot oss. Det är viktigt att följa lagarna i varje enskilt land. Jag är glad att vi äntligen är fria att utforska staden. Vi borde hitta ett ställe att övernatta på snart. Det finns ett litet hotell nära hamnen som ser fint ut. Låt oss gå dit och se om de har ett rum. Jag är väldigt hungrig och jag vill också ha lite lokal middag. Att resa är alltid fullt av många små och stora äventyr. Jag bär de tunga väskorna till hotellet åt oss. Lektion 6. Humaniserat sätt. Många människor känner sig vilsna i denna stora och hektiska värld. Du måste hitta din egen plats inne i rummet. Då måste du kämpa för ditt humaniserade sätt att leva. Det är viktigt att hålla sig till sina egna värderingar. Vi borde se på historien på ett mer historiskt sätt. En sekulariserad syn hjälper oss att förstå det moderna samhället bättre. Tror du att konst kan hjälpa oss att hitta vårt syfte? Konst speglar den mänskliga själens kamp, John. Jag vill leva ett liv som är meningsfullt. Du har makten att förändra din egen omgivning. Vi ska inte följa mängden utan att tänka oss för först.
Individuell frihet är en mycket värdefull gåva för alla. Jag ska försöka vara mer medveten om mina handlingar. Det är ett mycket ädelt mål för vilken människa som helst. Historien visar oss att förändring alltid är möjlig. Anna. Det måste vara vi som påbörjar den förändringen. Jag börjar med att stödja lokala konstnärer och kreatörer. Det är ett mycket praktiskt och vänligt första steg. Jag känner mig mycket mer motiverad efter vårt djupgående samtal. Lektion 7. Morgonpromenader. Jag känner mig väldigt pigg och redo för jobbet idag. Vilken plats ger dig energi att promenera på? Jag tycker att Botaniska trädgården är väldigt energigivande på morgonen. Den friska luften och de gröna växterna är mycket behagliga. Jag tycker också om att promenera längs den lugna flodstranden. Vattnets ljud är väldigt fridfullt för mig. Går du varje morgon innan du kommer hit? Jag går i 20 minuter för att rensa tankarna. Det är ett bra sätt att starta den produktiva dagen. Promenader hjälper mig att planera mina uppgifter för eftermiddagen. Jag borde följa med dig på en promenad i morgon bitti. Jag brukar träffa min syster nära den gamla fontänen. Fontänen är ett mycket vackert landmärke i staden. Vi kan gå tillsammans och diskutera vårt nya projekt. Jag kommer att ta på mig mina bekväma löparskor på promenaden. Träning är väldigt bra för din fysiska hälsa, John. Jag håller med om att en morgonpromenad förändrar humöret. Vi ses vid fontänen klockan 7. Jag ser fram emot vårt morgonträningspass. Anna. Lektion 8. Uppgiftsallokering. Vi har mycket att göra klart innan helgen. Vi borde diskutera ansvarsfördelningen redan nu. Det är en bra poäng. Låt oss fördela uppgifter. Vi bör fördela uppgifter baserat på våra individuella styrkor. Jag är väldigt bra på att hantera budgeten noggrant. Jag kommer att ansvara för marknadsföring och sociala medier. Vem kommer att prata med de lokala mat- och dryckesförsäljarna? Jag tror att Sara är den bästa personen för jobbet. Jag skickar ett mejl till alla volontärer ikväll. Se till att de vet sina exakta ankomsttider. Vi behöver hitta ett stort tält till parken. Jag ringer uthorningsföretaget i morgon bitti, John. Samordning är nyckeln till ett lyckat välgörenhetsevenemang. Jag kommer att uppdatera projektschemat på vår delade enhet. Jag är glad att vi arbetar tillsammans med detta. Vi är ett mycket effektivt och mycket engagerat team. Låt oss ses igen på torsdag för att se över framstegen. Jag tar med mig den slutgiltiga gästlistan till det mötet. Jag är övertygad om att evenemanget kommer att bli jättebra. Lektion 9. Framtidsoptimism. Människorna på det här gamla fotografiet ser väldigt glada ut. Europa kände sig mycket optimistiska inför framtiden då. Modern teknik förbättrade livet för många människor. Elektricitet och bilar var väldigt nytt och väldigt spännande. Den politiska friheten växte också i många olika nationer. De trodde att vetenskapen kunde lösa alla mänskliga problem.
Det är intressant att se deras drömmar och förhoppningar. Historien visar dock att svåra tider snart skulle komma. Vi borde uppskatta den frid vi har idag, Anna. Lektion 9. Framtidsoptimism. Människorna på det här gamla fotografiet ser väldigt glada ut. Europa kände sig mycket optimistiska inför framtiden då. Modern teknik förbättrade livet för många människor. Elektricitet och bilar var väldigt nytt och väldigt spännande. Den politiska friheten växte också i många olika nationer. De trodde att vetenskapen kunde lösa alla mänskliga problem. Det är intressant att se deras drömmar och förhoppningar. Historien visar dock att svåra tider snart skulle komma. Vi borde uppskatta den frid vi har idag, Anna. Lektion 10. Slutfoto. Utsikten från denna topp är helt hisnande. Jag är väldigt glad att vi fick chansen att se det. Luften är så frisk och himlen är klar. Det var en mycket svår klättring, men värd ansträngningen. Låt oss ta ett sista foto innan vi går ner. Vi borde stå nära kanten av den stora stenen. Håll kameran stadigt så att det inte blir suddigt. Jag vill minnas detta vackra ögonblick för alltid, John. Jag lägger upp bilden på min reseblogg senare. Våra vänner kommer att vara väldigt avundsjuka på den här fantastiska resan. Vi borde börja gå tillbaka innan det blir mörkt. Jag har lite vatten och några energibars i min väska. Tack för att du delade dina snacks med mig idag. Det är viktigt att hålla sig hydrerad under en lång vandring. Mina ben känns lite tunga efter den långa klättringen. Vi kommer att äta en utsökt middag när vi kommer tillbaka. Jag drömmer om en stor tallrik varm pasta. Jag ska leda vägen ner för den smala bergstigen. Jag är precis bakom dig och redo att gå. Lektion 11. Använda hashtaggar. Mitt senaste reseinlägg fick inte många visningar. Du borde använda hashtaggar för att nå många fler människor. Jag är inte säker på vilka ord jag ska använda. Absolut använder jag reserelaterade taggar till mitt senaste foto. Hjälpte det dig att hitta nya följare på din sida? Ja, många människor från olika länder såg mitt inlägg. Jag kommer att lägga till några taggar om naturen och bergen. Du bör också tagga den specifika platsen för fotot. Det är ett väldigt smart sätt att få kontakt med lokalbefolkningen. Trendiga taggar kan göra ditt innehåll mycket mer populärt. Jag vill dela mina fotografier med en stor publik. Regelbunden postning är också mycket viktigt för din utveckling. Jag ska försöka lägga upp ett nytt foto varje dag. Se till att skriva en kort och intressant bildtext. Jag kommer att ställa en fråga för att interagera med mina följare. Det är ett utmärkt sätt att starta en konversation online. Jag lär mig mycket om sociala medier av dig. Det är ett mycket kraftfullt verktyg för modern kommunikation, John. Jag kommer att uppdatera min profil med de nya taggarna. Lektion 12. Barnslig lek. Dina barn växer upp väldigt fort nu för tiden.
Mina andra barn har blivit äldre och går nu i skolan. Trivs de med sina lektioner och sina nya vänner? Ja, de är väldigt ivriga att lära sig varje dag. Jag älskar deras barnsliga lek och deras glada skratt. Det ger så mycket energi och glädje till vårt hem. Huset måste vara väldigt tyst när de är borta. Jag använder den lugna tiden till att avsluta mitt kontorsarbete. Har de några favoritlekar eller speciella hobbyer? De älskar att leka med sina färgglada byggklossar. Lek är en mycket viktig del av ett barns utveckling. Jag håller med om att det hjälper dem att utveckla sin fantasi. Vi borde ta dem till djurparken nästa helg. Det är en underbar idé. De älskar att se djuren. Jag kommer att ta med mig lite hälsosamma snacks till hela familjen. Tack för att du är en så snäll och omtänksam vän. Jag njuter av att umgås med din underbara familj, Anna. De frågar alltid när farbror John kommer på besök. Jag kommer att se dem på festen på lördag. Lektion 13. Självständighetskriget. Den här målningen visar ett mycket viktigt ögonblick i historien. Frihetskriget började för många år sedan. Johns far gick med i George och Washingtons armé för att strida. Han ville kämpa för amerikansk självständighet och frihet. Det var en mycket farlig tid för alla soldater. Många modiga människor offrade sina liv för sitt land. George Washington var en mycket stark och klok ledare. Han ledde sina män genom mycket kalla och svåra vintrar. Armén hade inte mycket mat eller varma kläder. Men de hade en mycket stark vilja att vara fria. Denna historia definierar nationens anda idag. Vi borde respektera de människor som kämpade för våra rättigheter. Jag läser en bok om de berömda slagen. Slaget vid Yorkton var den slutliga stora segern. Det är fantastiskt hur en liten armé besegrade ett kungarike. Enhet och mod är mycket starka krafter i historien. Jag vill besöka slagfältet i Virginia en dag. Jag följer med dig för att lära dig mer om historia. Låt oss fortsätta till nästa del av museet. Lektion 14. Albertaprovinsen. Kanada har många vackra platser att besöka under sommaren. Alberta är provinsen där den platta prärien möter berg. De höga, vackra, klippiga bergen är mycket berömda där. Jag vill se Lake Louise blå vatten. Vi kan vandra och se några vilda grizzlybjörnar. Vi måste vara mycket försiktiga och hålla oss på stigarna. Staden Calgary är också en mycket intressant plats. De har en stor festival som heter Stampede varje år. Jag skulle vilja lära mig om den lokala västerländska kulturen. Vi kan hyra en bil och köra genom parkerna. Landskapet sägs vara bland det bästa. Jag packar min varma jacka för bergsluften. Även på sommaren kan nätterna vara mycket kalla där. Jag bokar vår flygresa till Edmonton nästa vecka, John. Edmonton har ett av världens största köpcentrum. Vi kan tillbringa en hel dag med att utforska butikerna där.
Jag föredrar att tillbringa mer tid i den fantastiska naturen. Vi kommer att balansera vår tid mellan staden och naturen. Det låter som en perfekt plan för vår resa. Lektion 15. Potatischips. Jag visste inte att potatischips var ett misstag. En kund klagade på att hans stekta potatisar var för tjocka. Kocken George Crumb svarade genom att skiva potatisen papperstunt. Sedan började han steka dem i mycket het olja. Kunden älskade faktiskt de tunna och krispiga potatisarna. De blev ett mycket populärt mellanmål över hela världen. Det är roligt hur ett klagomål skapade något så känt. Nu finns det hundratals olika smaker av chips. Jag gillar de enkla med bara lite salt. Jag föredrar de kryddiga med smak av chili och lime. Vi kan se maskinerna som tillverkar dem just nu. Anna. Potatisen tvättas och skivas mycket snabbt av robotar. De luktar väldigt gott när de kommer ur oljan. Jag blir väldigt hungrig efter att ha sett den här långa processen. Vi kan köpa en färsk påse i fabriksbutiken. Låt oss ta en stor påse att dela med alla. Jag betalar för snacksen den här gången, Anna. Tack för besöket under denna intressanta rundtur. Jag kommer alltid att minnas historien om George Crumb. Lektion 16. Att vara säker. Att resa ensam kan vara ett mycket spännande äventyr, Anna. Jag är lite nervös inför att vara i en stad. För att vara säker, var bara uppmärksam på dina tillhörigheter. Jag kommer att förvara min plånbok och telefon i en framficka. Och var alltid medveten om människorna omkring dig, Anna. Jag kommer att undvika att gå ensam på mörka och tomma gator. Du bör också spara en kopia av dina viktiga dokument. Jag har ett foto av mitt pass på min telefon. Det är en väldigt smart och praktisk sak att göra. Jag ringer dig när jag anländer till mitt hotell. Håll dig i områden med många människor och ljus. Jag kommer att använda en karta för att hitta vägen säkert. Var inte rädd för att be polisen om hjälp. Jag är säker på att jag kommer att ha det väldigt trevligt. Lita på dina känslor om en plats inte känns rätt. Jag kommer att vara mycket noggrann och mycket observant varje dag. Jag önskar dig en mycket säker och mycket lycklig resa. Tack för dina hjälpsamma råd och din omtanke. Jag väntar på ditt meddelande senare ikväll, Anna. Lektion 17. Att vara vänlig. Jobbet har varit väldigt hektiskt och tröttsamt på sistone. Du måste komma ihåg att ta hand om dig själv. Vad är en liten sak du gör? Jag försöker vara snällare mot mig själv varje dag. Hur praktiserar du det i ditt liv? Jag tar ett långt bad och läser böcker. Jag glömmer oftast att stanna upp och andas långsamt. Du borde inte vara så hård mot dig själv. Jag ska försöka förlåta mina egna misstag. Det är ett väldigt sunt sätt att tänka. Jag ska dricka lite orte ikväll istället. Det kommer att hjälpa dig att slappna av och sova bättre. Jag behöver också spendera mindre tid online.
Teknologi kan ibland göra oss väldigt oroliga. Jag ska gå en promenad i naturen. Naturen är en mycket bra läkemedel mot stress. Tack för dagens fina råd, Anna. Vi behöver alla lite vänlighet ibland, John. Jag känner mig mycket lugnare efter vårt samtal. Lektion 18. Australiens vildmark. Australien är ett mycket stort och mycket mångfaldigt land, Anna. Australiens inland är extremt torrt och mycket varmt. De avlägsna områdena i Australien är kända som Outbacken. Jag vill se den berömda röda klippan som heter Uluru. Det är en mycket helig plats för ursprungsbefolkningen. Vi behöver en mycket stark bil för att resa dit. Det finns inte många städer eller bensinstationer i centrum. Vi måste ha med oss gott om vatten och lite extra bränsle. Stjärnorna på natten måste vara mycket ljusa och klara. Jag vill se kängurur och vilda kameler. Det är fantastiskt att kameler lever i den australiska öknen. De fördes dit för länge sedan för transport. Outbacken är en plats med stor skönhet och tystnad. Vi borde boka en guidad tur för vår säkerhets skull, John. Det är en mycket klok plan för en så avlägsen resa. Jag ska kolla vädret för oktober månad. Det är den bästa tiden att besöka innan värmen. Jag är väldigt exalterad över att utforska hjärtat av Australien. Jag ska börja göra en lista på saker jag ska ta med mig. Lektion 19. Strandutflykt. Jag behöver verkligen en paus från mitt hektiska kontorsarbete. Vart planerar du att åka på din nästa resa? Jag vill besöka de vackra stränderna i Sydostasien. Thailand har några av de mest fantastiska vita sandstränderna. Jag skulle vilja snorkla i det klarblå havet. Du kan se många färgglada fiskar och vackra korallrev. Är det väldigt dyrt att resa dit under vintern? Det är billigare om du bokar hotell och flyg tidigt. Jag ska leta efter en lugn resort borta från folkmassorna. Jag föredrar ett ställe med många lokala restauranger och butiker. Vi kan njuta av färska skaldjur varje kväll, Anna. Och vi kan titta på solnedgången över det varma havet. Jag ska köpa nya badbyxor och lite solkräm. Glöm inte att ta med en bra bok att läsa. Jag kommer att tillbringa mina dagar med att koppla av under en palm. Det låter som en drömsemester för oss båda. Kanske du borde följa med mig på den här tropiska resan. Jag skulle gärna vilja åka om jag kan få en veckas ledigt. Jag ska kolla flygpriserna för oss direkt. Lektion 20. Gymrutin. Du ser ut som att du har tränat väldigt regelbundet på sistone. Absolut. Jag har varit på gymmet 3 gånger i veckan. Jag har också börjat göra yoga varje morgon hemma. Yoga är utmärkt för din flexibilitet och ditt mentala lugn. Jag känner mig mycket starkare sedan jag började lyfta tunga vikter. Det är viktigt att hålla sig aktiv när vi blir äldre, John. Föredrar du att springa på löpbandet eller utomhus?
Jag gillar att springa i parken när det är fint väder. Den friska luften gör träningen mycket roligare för mig. Jag försöker också äta en mer balanserad och hälsosam kost. Jag äter mer grönsaker och mycket mindre socker nu. Anna. Det ger dig mycket mer energi under den långa dagen. Vi borde testa det nya högintensiva passet på tisdag. Jag har hört att det är väldigt svårt men väldigt effektivt för konditionen. Vi kan uppmuntra varandra att avsluta hela lektionen. Det är alltid bättre att ha en träningspartner som dig. Jag möter dig här 6:00 på tisdag kväll. Jag tar med mig min vattenflaska och min yogamatta också. Jag är redo att jobba hårt och hålla mig väldigt frisk. Lektion 21. Neutral design. Vi behöver en resväska som är väldigt stark och väldigt lätt. Har du funderat på vilken färg och design du vill ha? Ja, jag vill ha något neutralt som svart eller mörkgrått. En neutral färg ser mer professionell ut för en affärsresa. Den visar inte heller någon smuts från flygplatsgolvet. Den här svarta har 4 hjul som rör sig väldigt lätt. Jag gillar det hårda skalet eftersom det skyddar min laptop inuti. Se till att den har rätt storlek för flygplanets kabin. Jag ska kolla måtten på etiketten direkt. Den har också ett inbyggt lås för extra säkerhet. Det är en mycket viktig egenskap för internationella resor. Anna. Ligger priset inom vår avdelningsbudget för denna månad? Det är lite dyrt men kvaliteten är hög. En bra resväska håller i många år av resor. Jag tar den här till kassan och betalar nu. Jag ska leta efter en matchande etikett för ditt namn, John. Tack för att du hjälpte mig att välja det bästa alternativet idag. Jag är glad att du hittade en design som du gillar. Jag är redo att packa mina saker inför nästa resa. Lektion 22. Gatumarknader. Vår semester var en av de bästa upplevelserna i mitt liv. Vilken del av resan uppskattade du mest, John? Jag älskade de livliga gatumarknaderna och att prova maten. De lokala färgerna och dofterna var väldigt spännande för mig. Jag tyckte om att prata med de vänliga människorna i stånden. Att prova de exotiska frukterna var en stor höjdpunkt för mig. Marknaderna var mycket livliga och fulla av många intressanta saker. Jag köpte en vacker handgjord sidenhalsduk på marknaden. Jag hittade en väldigt unik trästaty till mitt skrivbord. Vi borde ha stannat längre för att utforska de andra städerna. Jag håller med om att en vecka inte räckte till för att se allt. Vi måste åka tillbaka igen nästa år för att se bergen. Jag sparar lite pengar till en längre resa nästa gång. Det är viktigt att uppleva olika kulturer och nya traditioner. Jag känner mig som en helt annan människa efter att ha sett hur andra lever. Att resa öppnar verkligen upp en sinnen för hela världen. Jag ska börja titta på bilder från vår resa ikväll. Snälla skicka mig dem med kryddig gatumat. Jag skickar hela albumet till din e-postadress, Anna. Lektion 23. Människans integritet.
Det här kapitlet om mötet med Gud är mycket djupt och allvarligt. I berättelsen visas en man alla sina tidigare misslyckanden. Han får också se sin brist på integritet i sitt liv. Men han får också en chans att ändra sina vanor. Integritet är att göra det rätta när ingen tittar. Det är en mycket svår egenskap att upprätthålla varje dag. Boken antyder att vi alla har brister i vår karaktär. Men vi kan alltid sträva efter att bli bättre och mer ärliga. Tror du att människor verkligen kan förändra sin innersta natur? Anna? Jag tror att alla har potential till stor utveckling. Mannen i boken kände mycket skuld till en början. Men så småningom fann han frid och en känsla av förlåtelse. Det är ett mycket hoppfullt budskap för alla som har misslyckats. Vi bör alltid försöka leva med ett rent samvete. Jag ska tänka noggrannare på mina egna handlingar nu. Det är första steget mot ett mer meningsfullt liv, John. Jag är glad att vi valde att läsa den här boken tillsammans, Anna. Den ger många ämnen för ett mycket bra samtal. Jag ska avsluta de sista sidorna innan jag åker hem. Lektion 24. Tur och retur. Jag hittade ett mycket bra flyg för vår resa till London. Ska jag boka en enkelbiljett eller en tur- och returbiljett? Det är oftast billigare att boka en rundresa tillsammans. På så sätt har vi nu också vår returresa bekräftad. Vill du åka på fredag morgon eller fredag kväll? Om vi åker på morgonen har vi mer tid där. Men jag har ett mycket viktigt möte fram till 2:00. Sedan borde vi ta kvällsflyget 7:00. Jag ska kolla om det finns några platser kvar för oss. Vänligen välj en fönsterplats åt mig om det är möjligt. Jag föredrar mittgångssätet så att jag lätt kan röra mig. Vi kommer att anlända till staden väldigt sent på kvällen, John. Jag bokar en taxi som tar oss säkert till hotellet. Jag är väldigt exalterad över att få se sevärdheterna i London igen. Vi kan besöka British Museum på lördag morgon, Anna. Och vi kan gå på teater på kvällen. Jag ska slutföra bokningen och skriva ut biljetterna nu. Tack för att ni organiserade allt inför vår korta semester. Jag gör det gärna för en så rolig resa. Lektion 25. Helgplaner. Jag är väldigt glad att arbetsveckan äntligen är över. Jag mår också bra, bara kopplar av efter en lång dag idag. Har du några speciella planer för den kommande helgen? Jag ska besöka mina föräldrar på landet. Det låter som ett väldigt lugnt och skönt sätt att vila på. Min mamma ska laga en stor traditionell middag. Jag älskar den friska luften och tystnaden i den lilla byn. Hur är det med dig och dina helgplaner den här gången, John? Jag ska måla väggarna i mitt gästrum. Det låter som mycket arbete för att vara en lördag. Jag vill bli klar med den innan min syster kommer nästa vecka. Du borde be en vän om hjälp med målningen. Jag kommer att göra det mesta av jobbet själv i morgon bitti. Se till att ta några pauser och dricka vatten.
Jag ska gå på bio på söndag för att koppla av lite. Jag hoppas att du gillar filmen och din hektiska helg, John. Tack, och jag hoppas att du får en säker resa hem. Då ses vi på kontoret på måndag morgon. Jag kommer att visa upp många bilder på mitt nya rum.